Tupi Trepton, Sardar or Index. Store. Okay. Atseran. Den procentuella ökningen av index var lika stor mellan år 2005 och år 2010, som mellan år 2000 och 2005. Vilket tal ska stå i den tomma rutan? Om vi tänker så här, förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med det gamla värdet. Gammalt värde. Okej, om vi tänker på här, 2000 och 2005, så har vi förändringsfaktor på den. Är lika med 150 dividerat med 100, så får vi 1,50 eller 150 också, som ni ser där. Det skulle exakt samma. Så om jag sätter in, om jag ska räkna nytt värde, för att räkna nytt värde, bara sudda lite här. Värde är lika med förändringsfaktor multiplicerat med det gamla värdet. Så, om ni har förändringsfaktor som 1,50 multiplicerat med det gamla värdet. Här är det gamla värdet när vi pratar om 2005. Multiplicerat med 1,50 så får vi, där är utan miniräknare, så har vi 2,25. Tror jag. Ja, 150 multiplicerat med 1,5 för 0. 5, 20. 5 är det 7. Och sen 0 igen då. 5, 1. Så 0, 5, 2, 2. Och vi har en decimal. Så det måste vara 225. 225. Så den skulle stå här. Är 225.